Då ska vi se, jag ska förenkla det här uttrycket om x är lika med det där och y är lika med det där. Så jag byter ut x mot 2a-b. minus Så då får jag helt enkelt 3 parentes 2a-b. minus Subtraherat med y som är det där så blir det parentes 2a plus b. Multiplicerar in trean här och tar bort parentesen. 3 gånger 2a, det blir 6a minus 3b. Minustecken före parentes, tar bort parentesen, byter alla tecken. Minus 2a minus b. 6a minus 2a, det blir fyra stycken a. Och minus 3b minus b, det är minus 4 stycken b. Så där har jag resultatet.